Han är också med. Hej Annika, välkommen. Det började ju lite med att vi skulle sälja våra egna saker. Och sen 2018 så jobbar jag bara med detta. Runt 25 stycken är här som står och säljer själva. Mm. Och sen är det då min stora avdelning. Så att det kan bli rätt stor variation i vad vi har. Jag vill ju att alla ska ha råd att köpa framför allt. För det tycker jag är viktigt. Sen är det ju så här att handarbetet är inte så jättepopulärt just nu. Där är ingen strykande ögon precis. Men jag blir alltid glad när det är någon som kommer och köper det. Och jag försöker att visa fram så fint det är. Då säljer jag den för 2 kronor och så kan någon annan ge bort en present i den. Det är väl toppen. Ja. Och sen har jag en sån här också som jag inte riktigt vet om det är någonting du använder. Absolut. Alltså det mesta går att sälja faktiskt. Ja. Det här tycker jag är jättebra. Jag ska köpa det billigt. Så riktiga konstskick. Ja. Har du sånt också här? Ja, det har jag faktiskt. Just nu har jag haft lite planscher som jag har sålt. Så man får själv rama in och det har varit väldigt populärt. De är jättefina. Det här går jättebra att sälja. Ja. Nu ser det ju förskräckligt ut här. Det här är som förra loppisen. Men inför nästa loppis ska allting vara bäcket och klart och ligga fint och påfyllt. Vi har en liten barnhörna här där jag försöker sälja barnkläder för 5 kronor. För jag vill alla ska ha råd att köpa barnkläder. Mm. Så det tycker jag är ett bra pris. Allting är 5 kronor där. Det är bara något udda som kanske kostar lite mer. Men det är inte några stora pengar det heller. Mm. Nej. Och sen är det då lite filtar och påslaken. Handdukar, det går väldigt bra att sälja. Det är väldigt populärt. Dukar och gardiner. Just nu ser det ju inte mycket ut för varven. Men det kommer att bli veket och snyggt. Det var någon som sålde ut ett jätteparti. Jättebilligt. Så jag kunde liksom inte låta bli. En av avdelningarna där jag har hunnit med och fixa till det. Så här ska det se ut ju när kunderna kommer. Kläder är någonting av det som säljer allra bäst. Från början så sålde jag väldigt mycket möbler. Det är står lite stilla nu. Ja. Men kläder säljer alltid jättebra. Det är faktiskt väldigt olika från gång till gång. För man kan tycka att någonting har stått här i flera månader och ingen har brytt sig. Och plötsligt så kommer det 3-4 stycken och ska ha allt det där jag har. Så det är väldigt spännande. Ja. Man vet inte. Ja, men en grej som säljer bra, det är kort. Grattiskorten. 5 kronor, det tycker jag är alldeles lagom. Var har du köpt alla dessa då? Det här har jag köpt på en auktion. Ja. Ja. Bara för att. Jag ska börja konka in alla våra grejer också. Ja, det har vi att göra. Ja. Den är skitig. Men den är helt opackad. Det gör absolut ingenting. Nej. Jag tror detta är ett sånt här. Här är frågan om detta är någonting du... Här är en hel låda med julgrejer. Oh ja, fantastiskt. Men detta här tror jag har med påsk att göra. Förr så brände jag CD-skivor med föredrag på. Yeah. Här är helt nytt med CD-skivor och fodral. Yeah. Det ligger någonstans. Det finns nästan någon till allting. Alltså, alla vill ha olika saker. Och det är det som är så häftigt när du kan ta hand om det. Sen är jag är ju älskare av stora skjortor när jag går i trädgården. Ja. Och den här tycker jag är så himla fin. Men jag hittar nya skjortor. Man måste förnya sig. Ja, jag hittar nya skjortor när jag var på loppis nere i Ystad. Ja. Och då har jag en sån här grej att jag får inte ta in fler grejer än vad jag gör mig av med. Nej. Kommer ju tvättas. Ja.
Vi tvättar faktiskt även kläder som vi tycker är värt det. Ja, precis. Ja. Men jag kände liksom att är det inte... Men detta är också en sån som har varit minne när jag fyllde 40 och så. Men den har hänt sedan dess. Ja, ja. Sen har jag ju då tagit med grejer som jag tänker är... Och det är lite uppsorterat. Ja. Trädgårdsböcker. Hur mycket trädgårdsböcker har vi som... Jag tittar ju inte i allt. Nej. Och då hoppas jag att det kommer till glädje. Ja. Det blir perfekt när vi ska ha lite trädgårdstema. Ja, och trädgårdstidningar, de funkar precis lika bra då. Såklart. Jag köpte sådana här buntar på biblioteket som man kan köpa när de säljer ut. Ja, ja. Då står här biblioteket Billesholm. Mm. Ja, det är inte mycket som har ändrat sig. Det är ju samma med veckotidningar faktiskt. Ja. Det säljer jag det också. Där är ju jättemycket att läsa, även om de inte är splice-nöja. Precis, det funkar hur bra som helst. Yeah. Det är ju så otrolig konsumtion. Sen har jag en massa sådana här lite typ andliga böcker. Ja, det brukar också vara populärt. Ja, men vad kul. Jag har en hälsohylla där jag har lite sånt i. Ah. Lite andligt och lite... Ta hand om dig själv. Ja, jag bara kände att liksom, nu måste jag rensa. Jag kan inte... För när man har för mycket grejer, man ser ju inte skogen för alla träd. Vi har hur mycket som helst DVD-skivor som ligger. Men vi kan inte bara ha och ha och ha, utan vi måste ju ta hand om det. Ja, precis. Så att det hoppas att vi ska ha. Den här gången har det blivit påsktema. 3 kronor för ett påskägg. Ja, det är väl värt att få ett nytt liv, tänker jag. Och du har också en hel del leksaker. Ja. Det har jag, så att man kan köpa ett mega påskägg här från 10 och så kan man gå bort här till leksaksavdelningen. Här finns både nya och begagnade saker. Det är lite konkurslager så som jag har räddat. Och kan man fylla påskägget från 10 här också kanske? Öppet till klockan 2. Och då kan jag förvarna att kom i god tid, för folk börjar köra nästan en timme innan. Ja, det är sant. Och sen kan man komma bort till mig, och då kommer vi klockan 13-15 ha växtbytarlopp. Ja, då kommer jag dit också. Ja, men gör det. Såklart. Så varmt välkommen till majdagarna. Ja.